Ditt främsta uppdrag som makthavare är att smita ifrån ansvar. Ingenting annat är så viktigt som det. Och de flesta är väldigt skickliga på det. De får folket med sig. Kritik mot Folkhälsomyndigheten bemöts nu standardmässigt med motfrågan: är du epidemiolog eller? Trots att även oinitierade åsikter förtjänar sakligt svar i en demokrati. Kritik mot Greta Thunberg bemöts slentrianmässigt med påpekandet att hon är ett barn, helt oaktat formell kunskap som är så viktig när vi kommenterar Folkhälsomyndigheten. Mästaren är migrationsminister Morgan Johansson. När migrationspolitiken skulle diskuteras i SVT ställde han kravet att inte behöva debattera för att ställa upp. Ett konstigt krav från en person som är skyldig att synas i media, men SVT ställde upp. Sen satt Johansson i direktsändning och påstod saker om oppositionen, som inte fick en chans att försvara sig, för det var ingen debatt. När det här ifrågasattes förklarade Johansson att han inte kan debattera migrationspolitiken eftersom han inte sitter i migrationskommittén, som om det hade något med saken att göra. Men det fungerar. Folk som dagen innan inte hade den blekaste aning om att det fanns någon sån här princip köpte svaret som ingenting, trots att det var helt snutet ur näsan. Det senaste exemplet är uppmaningen om att undvika onödiga resor. Definitionen av vilka resor som är av nöd ändrades blixtsnabbt till att innefatta semesterresor när det visade sig att makten helst inte avstod från att göra de resorna. Fantastiskt!